Då måste vi stanna kvar i Sverige och leta efter hunden. Det är väl det som pengarna går till antagligen, deras hotell och resor och sånt där. Mimmi Jönsson har vi med oss nu. God morgon. Det var du som tog initiativet till den här insamlingen. Vad går pengarna till? Kan du berätta det först? God morgon. För det första så det var ju ett förslag från en internationell agility-sida att den här insamlingen skulle påbörjas. Så jag kan inte ta åt mig all äran själv. Pengarna kommer ju såklart gå till de här extra utgifterna som Javier och Juri får nu i och med att de stannar kvar i Sverige och letar efter sin hund såklart. Hur går själva sökandet? Vet du någonting om det? All information om det uppdaterar det här teamet som är på plats via sin Facebook-sida Info About Lila. Där finns ju allting att läsa och jag har ingen mer information alls. Utan det senaste är ju att de vill ju tysta ner området och att det ska vara lugnt och stilla och ha bort så mycket övrigt folk som möjligt därifrån. Mm. Det är ganska rädd hund där, va? Egentligen så tror jag inte att hon är så rädd som vi pratar när hon är hemma med husse och matte i Colombia. Men jag tror att alla kan tänka sig situationen att komma till ett främmande land och sen dessutom bli rädd och inte förstå vad det är som händer. Det kan ju få alla att bli ängsliga helt enkelt. Ja, vi får hoppas att Lila hittas inom kort. Det var jobbigt att ha sin hund utan att skogen. Vilken mardröm. Ja, bra initiativ och vi rapporterar hur det ska gå för Lila i framtiden.